Då ska vi se. Jag har förberett mig med att rita en fyrhörning. I fyrhörningen ABCD så är den inskriven i en cirkel och jag vet att vinkeln ABD. Då ska vi leta rätt på den då. ABD. Så då ska jag rita en linje här mellan B och D. För vinkeln ABD, det är den här vinkeln. Där. Den är 80 grader. 80 grader. Och som ni ser här så är ju den här figuren inte på något sätt skalenlig. Men det är helt okej, utan jag använder ju det här som en skiss för att kunna lösa den här uppgiften. För det är svårt att veta exakt hur man ska rita sin figur. Utan det viktiga är här bara att rita figuren på ett sådant sätt så att du kan lösa uppgiften. Så vi har här då ABD som är 80 grader. Sen vet jag att vinkeln B, nu ska vi se, BDC, BDC. Så den här vinkeln här uppe, den är 35 grader. 35 grader. Och då ska jag då utifrån det svara på ett antal frågor av uppgiften. På vilken båge är vinkeln ABD randvinkel? Då ska vi se först. A, B, D. Ja, den här då, det är randvinkel på den här bågen som går från A till D. Så bågen AD blir svaret. I B så ska jag bestämma vinkeln AC. Nu ska vi se, bestäm vinkeln ACD. Så från A så ska jag gå till C. Så. Och sen från C ska jag gå till D. Så det är den här vinkeln här. Så vi kan kalla den för X här då. Och den här vinkeln X, det är ju en randvinkel som finns på den här bågen mellan A och D. Och mellan på bågen, randvinkeln mellan A och D är ju också den här vinkeln. Så den här vinkeln X då, den är lika med 80 grader. Sådär. Så den är lika med 80 grader. Så. Sedan så går vi i C-uppgiften. Beräkna vinkeln BAC. Ska gå från B till A till C. Så då är det den här vinkeln. Och den här vinkeln, det är ju randvinkeln till den här bågen mellan B och C. Och på samma sätt så är ju den här vinkeln randvinkeln till den här bågen mellan B och C. Så den här vinkeln, om jag kallar den för Y, så är den också 35 grader. Så vi skriver här då 35 grader. Sedan har vi då beräkna vinkeln mellan sträckorna AC, A till C och då ska vi se B till D. B till D, det är den här. Så jag ska beräkna de här båda vinklarna, den vinkeln och den vinkeln. Sådär. Och hur stora är de här vinklarna då? Ja, jag vet ju att vi kan ju börja med att räkna ut den här vinkeln här. Jag vet att den vinkeln är 80. Jag vet att den vinkeln är 35. Och jag vet att hela vinkelsumman för den här triangeln, den är 180 grader. Så den här vinkeln där då, den är då 180 grader minus den vinkeln som är 80 grader. Minus den vinkeln som är 35 grader. Och räknar jag ut det här då, det där blir 115 grader, så 180 minus 115 grader. Det blir 65 grader där. 65 grader. Och nu ska man inte förledas att den här vinkeln ser ut att vara större än 90 grader. Eftersom den här vinkeln som ser spets ut är 80, så måste jag gå på mina siffror och lita på att jag räknar rätt. Och om jag vet att den där är 65, hur stor är den där då? Jo, den måste vara då
Då ska vi se. Den måste ju vara 180 minus 65. Och hur stor är den då? Jo, den är 115 grader. Så den där är 115 grader. För den där kan man ju också tänka som att den där är yttervinkeln till de här två inre vinklarna. Och eftersom att jag redan hade räknat ut dem till 115, så kan jag i princip bara skriva 115. Så den där vinkeln är 115, den är 65, då måste den där vara 115 och den där vinkeln var 65. Så i det så är de här vinklarna, de är 65 grader och 115 grader. Så.